Då börjar vi med frågan, vad är sociala medier? Och ibland i debatten så fokuseras det på olika tekniker, olika kommunikationsvägar, applikationer som man använder som sociala medier. Det finns en uppsjö, det finns tusentals olika sociala medier som man huvudsakligen kan kategorisera in i bloggar som är en stor, både mikrobloggar och stora bloggar. Det finns olika typer av tjänster som fyller de här bloggarna med material. Och det finns communities, alltså sammanslutningar. Men sociala medier i botten handlar inte om teknologin, utan det handlar om social interaktion i dialog med varandra. Det handlar om användargenererat innehåll, och det handlar om någonting som vi kallar för social casting. Om man tittar på normalt, när jag står här, då möter jag er, jag skulle uppskatta att ni är 40 personer som är här inne. Jag vill föra ut ett budskap till er och jag vill att vi ska ha dialog om det. När jag står här och vi möts på det här sättet, då har vi en dialog oss emellan. Och det är det normala sättet att föra ut budskap, broadcasting. Social casting är något helt annat. Social casting är att jag och Annika, vi står här och pratar om någonting som vi tycker är väldigt intressant, samtidigt som Pia lyssnar på vad vi säger. Och så plockar hon upp Annikas jättebra tips om, vad var det för bok du tittade med om sist? Vem snodde osten? Den ligger på mitt nattduksbord just nu. Men Pia, hon har också samma frågeställning kring hur man hanterar förändring i organisationer, så hon plockar upp den. Och hon skickar den vidare till Anna-Lena, som är en kompis till henne. Och Anna-Lena tyckte också att den var bra och skickade den vidare. Social casting bygger på att man hör dialog mellan kanske två parter. Och man är med där. Det är en öppen dialog där man kan hugga in och skicka vidare det man tycker är intressant. Och det är grunden, det är det som är det sociala med sociala medier. Om man ska säga någonting bara kort om teknologin, så den dominerande sociala mediet idag i Sverige och i världen är Facebook. Det finns 3,4 miljoner Facebook-konton i Sverige. Och hur många av er har Facebook? Ungefär hälften. Så att Facebook skulle täcka in ungefär, ja, några har dubbla konton och så, men minst en tredjedel av Sveriges befolkning har Facebook-konton. Och de allra flesta använder det aktivt. I världen så tror jag att det finns 300 miljoner Facebook-konton. Facebook är en community, det känner ni till, ni som använder det. Man har ett konto, man har vänner där som man bjuder in och som kan se, och man berättar vad man gör just nu. Och sen så, anledningen till att Facebook har blivit så stort är att de ständigt förändrar, och de har 1 miljon människor som gör applikationer till Facebook. Alltså olika, ni som har Facebook vet vad Farmville är, men det finns sådana här frågesporter och massa olika grejer som man kan göra där som liksom skapar ett mervärde på Facebook. Men Facebook är det största. Det är en community. Twitter är någonting som har diskuterats mycket. Twitter är en mikroblogg. Det är att man kan skriva 140 tecken. Och det är en dialog helt enkelt mellan olika parter där man kan hugga in. Flickr är en teknik för att sprida bilder. Katrineholms kommun har ett Flickr-konto. Så fort jag tar ett foto med min mobiltelefon någonstans på något fint här i Katrineholm, så kommer det ut så hela världen kan se det på Flickr. LinkedIn är ett professionell community. Kan vara mycket användbart för er som arbetsgivarrepresentanter. Väldigt mycket för de som har utvecklat LinkedIn. Det är som ett Facebook fast för enbart för professionella kontakter. Mycket användbart för rekrytering framförallt. YouTube känner ni säkert till.
det är ett socialt medium därför att det går att diskutera videoklippen. Där. Lunarstorm, nästan helt borta från... Det var jättestort bland ungdomarna för några år sedan. Men det utvecklades inte, så nästan helt borta. Bilddagboken är många ungdomar som använder fortfarande. MySpace är en community som framförallt musikintresserade använder sig av. Har mycket stöd för det. Google Buzz är väl den senaste som Google hoppas ska bli stor av. Som kombinerar många av de här olika dem. Men det viktigaste när det rör sociala medier och det jag skulle vilja att ni har med er när ni går härifrån idag, det är att sociala medier eller konversationsmedia är inte teknologi. Det är inte de applikationer, de webbtjänster och så som vi använder, utan det handlar om kommunikation och social casting. Kommunikation kommer ju från ordet kommunicare, gemensamma, att vi gör någonting tillsammans, eller ett ömsesidigt utbyte då. Och vi ska ta dialog, som vi ändå har i kommunikation, så ordbasen för det är ju vägen till lärande, samtal för att lära varandra och skapa alternativ. Så det viktiga när vi använder sociala medier, det är att vi kommer ihåg att det handlar om kommunikation. Om vi ska fördjupa bara väldigt kort kring kommunikation. Det finns ju väldigt mycket teorier och så om det här. Men för mig så är det så här att när jag diskuterar med Erik så tycker jag att jag har en ståndpunkt. Du kanske har en annan ståndpunkt. Och när vi har diskuterat, eftersom vi båda två är väldigt kloka människor, så kanske vi har skapat ett mervärde i vår diskussion. Jag har en tes, du har en antites och tillsammans blir det en syntes. Vi har båda förändrat oss något, lite grann. Och det är det som är det viktiga, tycker jag, i kommunikation. Och översatt till sociala medier så betyder det att när jag säger vad jag tycker på sociala medier så är det min utgångspunkt som jag vill ha reaktioner på. Och det som ofta blir negativt, om du tittade på de pressklippen som var där från början där man har hängt ut människor som använder sociala medier, det är att man tar den första tesen som sanningen. Min första ståndpunkt. Sociala medier som kommunikationsform, och framförallt som till exempel på mikrobloggar och så. Försök när ni tänker på det att jämställa det med ett samtal. För oss så blir det ofta så att det som är skrivet, det är på något sätt mer sant än det som är sagt. Det borde vara mer genomtänkt om man har skrivit det. Och det är därför som det ibland blir lite missförstått med sociala medier. Men sociala medier är kommunikation.